Går de ner till höger? Nu kommer att komma i skogen här. Hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Bra jakt. Idag har vi begivit oss hela vägen till Norge för att jaga vildren. En dröm som jag har haft länge, och att få jaga på riktigt på fjället efter vildren, fantastiskt. Så att vi kommer berätta mer om vad vi jagar och hur och så vidare in i avsnittet. Men vi har en simle, alltså ett hondjur, hind, och en liten bock, eller en gammal bock som vi kan skjuta. Så att häng på. Det är ju första dagen. Vi har 2 spanjorer med också som ska skjuta en stor bock. Så Olle och Knut som vi besöker, de guidar till vardags. Till vardags, det är ju en ganska kort säsong, 3 veckor. Men de guidar, så att vi är ett gäng här nu som är på väg upp för att spana. Och vinden har vänt. Den är sydlig och renen går som regel mot vinden. Så nu ska vi gå upp på en höjd här utan att röja oss i silhuett och spana och se om vi kan se den här stora jorden som ska finnas här uppe. Vi har vandrat upp, kan det vara 2-3 kilometer på fjället. Hittat en dalgång här, vi har vinden i ryggen. Och nu sitter vi och väntar in att renarna ska vandra förbi här. Så att men det är ju så med renjakten att man löser ju sitt kort i ett visst område. Eller får en lott tilldelad. Och när vi kom fram till den här punkten, då var det redan en norrman här. Och sen det stod och spana. Då längre upp på bergsryggen där borta, det går ytterligare en jägare. Och Knut som vi jagar med, han pratar med en 3:e jägare. Så det är folk överallt på fjället och jagar de här stora flockarna som går. Så det gäller ju att ha koll på när man ur säkerhetsaspekt, att man verkligen har kulfång och ser att det inte är en jägare som smyger på gruppen från ett annat håll. Så att säkerhet är viktigt här. Ja Knut, nu har vi hittat en bra plats att spana ifrån. Mm. Och sen har vi nu på andra sidan dalen här sett ett 20-tal som är på kanske 1500 meter från oss. Och sånt där. Men jag har förstått så det är det här som är nyckeln till framgång, att våga vänta. När du är på etterskudd så är du på etterskudd. Ja. Så jag har ingen möjlighet att följa dem. Det går för snabbt då? Ja. Mm. Så man vill så dyra snart lägga sig. Ja. Och då skulle man kunna smyga. Ja. Mm. Normalt utstöckade dyr som mellan 9 och 10 så brukar de lägga sig. Ja. Så då kan vi ta annan smygning. Ja. Så taktiken är ofta ut förhållandevis tidigt, hitta en position att liksom spana, och därifrån så gör man en plan. Ja, det är 90% förarbete. Ja.
Nu har vi suttit och spanat. Vi har jättestort gäng här uppe på minst 500 djur. Men som har lagt sig för att äta lunch där, och det är en mil bort. Så vi kommer gå tillbaka den här timmen till bilarna, åka runt och så tar vi eftermiddagsjakten på nästa fjäll. Häng med. Lite. Nu är vi på det fjället som vi tittade på jättelångt håll förut. Jag har gått upp och nu har vi en flock på 400-500 meter. Blandade djur, det är både bockar, simle och kalv. Så nu ska vi ta oss upp och se lite hur terrängen ser ut så att vi kan göra en plan framåt. Så vi går ner och tillbaka lite. Nu ska vi ha lite överhöjden på den. Så nu ska vi ha lite överhöjd. Okay. Det var ju nästan lite svacka här när vi kommer och sen så dalgång. Nu har vi den dalen som går upp här. Ja. Men om vi skulle gå ner i den och sen. Kunde vara gamlingsmän då att vinkasta lite fall. Så hade jag kört. Och de har verkligen lagt sig på att ställa det inte lätt att komma åt dem. Det är liksom en gryta och så vinner rätt. Ja, vi är lite villrådiga här nu. De har lagt sig nu och tar det lugnt här så att vinden ska vända från att ha varit sydlig till sydväst till nordväst i eftermiddag. Så att då kommer vi lägga vind ner mot dem här. Så att frågan är om man ska vara kall och vänta och hoppas på att de rör sig eller flyttar sig eller vi pausar lite och funderar nästan till. Jag tror du kan göra kolla börsa. Jag tror de är på tur hit. Ska vi försöka hitta en bra plats ifall de kommer. Går de ner till höger? Vi kan inte komma ner i skogen här. Ska vi flytta oss dit? Nej, vi må vänta till dyra har gått nu. Nu har vi taket på dem. Kom an. De hade lite så. Den här flocken som vi låg hade krupit fram så vi hade en position och skulle vänta in. De började röra sig så gick de ner i skogen. Och nu tror Knut att de har vänt in mot vinden. Så vi försöker komma ifatt och se om vi kan få kontakt med dem igen.
Nu är vi nere vid vägen som vi kom upp. Och här har vi tydliga spår av att de har gått. Hela gänget. Sen är frågan, vad gör vi? Ja, nu har vi gått upp för nästa topp här och legat och spanat i en dryg halvtimme. Och det är så man bedriver renjakt, vildrensjakt. Det är mångt och mycket. Man tar terräng, sen sätter man sig ner och spanar ordentligt. Och mycket riktigt, vi har dykt upp några på långt håll. Vi har sett 2 flockar komma snabbt visa sig över bergsryggen och sen försvinna. Så nu är planen att Knut ger oss förtroendet att jaga vidare själva, så går han och hämtar bilen och kör runt. Ska vi se om vi nybörjare på den här sporten kan lyckas med något. Nu kör vi. Ser du? Jättejorden är där uppe. Kom, vi tar oss sakta. Nu har vi fått kontakt med det stora gänget som vi låg och spanade på. Så precis när vi sa att vi skulle gå, så dök det andra stora gänget vi har jagat efter, eller haft koll på här då. Så att nu är de cirka 1 kilometer bort. Och vi har drygt 2 timmar på oss innan det är skjutförbud. Så att det är bara älga efter. Alltså det är många. Ja, nu har vi, jag vet inte hur många hundra det är, men massa renar här nere. De rör sig med vinden faktiskt. Så att vår plan är att vi försöker hänga på, eller göra en omfattning här. Och det är en jägare som jag är väldigt nära nu. Så om han skjuter eller nära om, så kanske de tar fart här. Och då har vi en bra dalgång här. Nu rör de sig hitåt så att vi försöker genskjuta så vi har en chans där nere sen. Kommer vi bara ner här så har vi nog en sänka. Du ser där det är vatten. Ner. Det kommer en hitåt. Det är en simle, va? Ja, det är det. Vi tar den. Är du med? Ja. Nu lägger den sig. Ja, plötsligt här nu så bara kom det, så att det är 1000 djur som går åt andra hållet, så helt plötsligt så
kommer en vaja, alltså ett vuxet hondjur. Ställer sig på drygt 100 meter. Precis när jag skjuter så kliver den iväg. Men den la sig där uppe. Så att vi ska gå fram och titta på den nu. Men det kan ha suttit lite långt bak. Det blev ett väldigt snabbt läge. Jag har aldrig könsbestämt förut. Men hondjuren, alla har ju horn och de har en knäck på hornet. Och så hade den ingen pensel på buklinjen. Jag såg djuret också. Så att det ska ha varit helt rätt det där. Ja, den är klar. Ja, lite långt bak. Ja. Ja, precis, men det är bra in. Det är rätt in, den stod mer snett än vad jag trodde. Det är inget fel på det ingångshålet. Wow! Ja, vilken grej! Kolla vilket djur! Ja, hörni, det här blev ju en oväntad vändning. Hade faktiskt lite börjat ge upp tanken på att vi skulle lyckas idag, med tanke på att vi hade 1000 renar som gick åt det hållet som vi försökte runda, som valde en annan strategi. Men den här simlen tog en annan väg. Jag vet inte om hon hade gått vilse från och kom in på, jag mätte 99 meter innan jag tog upp och sköt. Det stod lite snedare än vad jag trodde, men ingångshålet är ju precis där jag tänkte. Sen lite längre bak. Det var därför den gick lite längre än kanske önskvärt. Men allt gick bra. Nu ska vi passa, flå, stycka, bära ner den här. Allting ska med förutom egentligen ben och skelett. Jag har gått upp en frisk morgonpromenad här och nu har vi hittat ett gäng som vi var lite stora bockar. You're not going to carry that one. Småle, den andra är väl också skjutbar som retur? Ja, faktiskt. Right now, if he stops. Vi hängde på den framåt och det verkar vara fler djur.